Hej och välkomna till en serie korta filmer producerade av Expert Music Sweden om den elektroniska dansmusiken. Hur mår den så här, snart 2 år in i en pandemi? Vilka är utmaningarna? Vilka är möjligheterna? I det här avsnittet ska vi prata med skivbolagen. Hur har efterfrågan på ny musik sett ut under pandemin? Hur hjälper man artister att utvecklas när man inte kan testa sin musik på en publik? Och hur har pandemin påverkat själva produktionen av musiken? Och vad händer med utvecklingen av ny musik när allt står still? Hur har det varit att driva skivbolag under pandemin? Det har varit annorlunda eftersom att vi är i grund och botten ett dansmusikskivbolag. Där dansgolvet, klubben, festivaler och så vidare är den naturliga platsen för mycket av den musiken vi släpper att spelas på. Och också en grogrund för nya talanger att få sin musik här. Den typen av musik vi släpper drar inte in så mycket pengar så att man kan leva på det bara på streams och försäljning, utan det är spelningar som är den belöningen, eller den liksom ekonomiska belöningen. Jag räknade på en låt som hade 100 000 streams, räknade ut att jag skulle få 3 000 kronor. Så det är inte därifrån man får pengarna. Man får pengar för att sälja merch och spela live, och nu när det inte har gått att spela live så är det är väldigt, väldigt tufft. Ja, men ibland lite märkligt att släppa tydligt dansgolvsinriktad musik under den här perioden. Någon slags naggande känsla av att man gör någonting för döva öron eller för tomma dansgolv liksom. Just att producera dansmusik och att skriva sådana låtar är ju ganska... Du behöver liksom vara på en klubb, du behöver få den feedbacken för kännare liksom. Men 2020 var ändå ett år då vi släppte väldigt många starka släpp som hade planerats ett tag. Aftermath-albumet, Axel Bomans singel som gick bra och så vidare. Sen fick vi ju en massa stöd också från Kulturrådet och så vidare. Is it going to be popular when clubs come back? You know, like we're releasing this when the clubs are shut. Is it ever going to get played in a club? You know, but it's been kind of nice to see, and I think a lot of labels and producers will agree with this, is that when clubs did open, a lot of these records that people were either, you know, collecting or buying digitally, you know, they went and played those tracks out. So that's been good. It's good. So actually, in certain ways, certain records have had more, you know, more time than they would have in the past, when the record tends to get forgotten about within a couple of months or whatever. I think some records have had a little bit more longevity in that regard. Så just nu så är det lite speciell tid i och med att många också som producerar dansmusik har skjutit fram sina släpp, eller så har de fallit i glömska för att man har väntat på en bättre tid. Det har också blivit färre minutryckerier. Det är en döende konstform på många sätt, eller en utdaterad teknologi liksom. Det är svårt att hitta reservdelar till de här maskinerna idag. Det är få människor som vet hur man sköter maskinerna på ett liksom korrekt sätt. Det är också väldigt miljöfarligt att trycka vinylskivor, och på många sätt en väldigt onödig process, eftersom att de flesta som köper vinylskivor idag inte äger en vinylspelare. Det blir tydligt att folk snarare köper vinylskivor som en sorts artefakt, liksom, som en sorts totem. Inte som en produkt som man använder. Men om det ska vara så är det ganska onödigt att tillverka något som tar ett halvår att göra och förstör planeten, om man lika gärna hade kunnat ta en pappkartong eller en pappskiva eller någonting. Liksom. Jag förstår att folk är upprörda över att de får för lite pengar av streams. Men samtidigt, det jag har känt också är ju att man måste väga det mot att men du har ju också tillgång till all världens musik när du vill. Och det för mig som är DJ har ju det varit jättestort. Så jag har på något sätt landat i att men det är så det ser ut. Då får man ju göra fester, sälja merch, hitta vägar
och bara fortsätta göra musik. Jag tror att det är det absolut viktigaste i vilken scen som helst, att det kommer liksom nya perspektiv och nya infallsvinklar, och att det blir annars väldigt lätt stelt och då blir det samma sak och då dör det. Och dansmusik behöver liksom hela tiden uppdateras, liksom. Behöver alltid liksom röra på. Det blir som grumligt vatten liksom, som står. Liksom. Och att du måste ha den här energin. Liksom. Det måste alltid vara något nytt. Liksom. Samtidigt så har jag valt att göra allting independent. Och det är tufft, för det känns nästan som att man jobbar i motvind. Det känns som att systemet inte riktigt är byggt längre för att man ska vara independent. Samtidigt som jag vet att det för mig inte finns något annat alternativ och jag kommer inte sluta kämpa, så är det väldigt mycket jobb. När jag säger systemet så menar jag väl att musikbranschen är i mångt och mycket fortfarande det är ett paraply av stora företag som på något sätt, även om de inte har nyckeln till studion, så handlar det om att playlist-kreatorerna på Spotify kanske kan kallas de nya radiopluggarna. Spotify har en relation med Universal eller så, eller vad det nu kan vara. Och de gick in i Spotify för att Spotify ens skulle kunna existera som delägare. Så att det hänger ju ihop på något sätt. Och för att överhuvudtaget tjäna några pengar på Spotify så måste du ha flera miljoner streams. Och då måste du ha exponering. Alltså, det är knepigt. Jag tror att när vi började så var dansmusikscenen mycket mer uppdelad i genrer och subgenrer än vad den är idag. Det är en utveckling som jag tycker är jättepositiv. Både som DJ och som skivbolagsarbetare så känner jag att framförallt de senaste 5 åren innan pandemin att man har kunnat ta ut svängarna mycket mer. Spela olika tempon, olika genrer, många fler olika uttryck än vad publiken accepterade 2010. Och där hoppas jag att Studio Barnhus har gått lite i bräschen, för det har varit vår inställning från början, liksom, att försöka bryta ner barriärer mellan olika subgenrer inom dansmusik. Dansmusik, klubbmusik går ju så himla fort hela tiden. Liksom. Det är egentligen så här kvartalsvis så är 1/4 utbytt alltid. Liksom. Så det är alltid liksom nya sound och nya artister och nya ställen. Liksom. Också i och med att folk som fyller 18 eller liksom börjar gå ut kommer hela tiden in, så det kommer liksom, det trycks på väldigt snabbt. Så det har ju varit det konstiga att det där helt plötsligt bara pausats, den så här naturliga evolutionen liksom. Nu när vi är lite mer etablerade så vågar vi desto mer höra av oss direkt till folk som inte nödvändigtvis har en personlig kontakt med redan och fråga om de vill släppa på Studio Barnhus. Förhoppningsvis känner de till oss och tycker att det vore en rolig grej liksom. Skickar man 20 sådana mejl till folk man gillar så blir det säkert en skiva av det liksom. Men även om vi får en väldigt stark demo så tror jag att vi ofta behöver någon slags personlig relation till musiken eller personen i fråga eller personerna för att vi verkligen ska tagga till. Sverige är extremt starkt när det gäller framförallt musikproduktion, särskilt med tanke på vilket relativt litet land det är. Jag önskar att man hade uppmärksammat det vi har i Sverige är ju faktiskt extremt många som per capita som faktiskt gör musik och gör det bra. Jag hade önskat att man kunde få tillbaka indiescenen, kanske inte få tillbaka dess glansdagar från 90-talet, för det är lite svårt nu när allting har ändrats om. Men ja, jag fortsätter kämpa på helt enkelt och hoppas på någon typ av ny start nu efter kristider.